Sport. Två. Kör. Logiskt i ledningen, ett nonstop följer där bakom. Det gör 4 VE Agda, invändigt läge för 3 Briljant. Följer som fjärde, det gör 5 HG Miriam. Sedan är det luckan ner till 6 Isol, 7 Julius C. Avslutar gör 8 Gransjöns Ärla. Ett nonstop får nu besök på utsidan av utvändiga 4 VE Agda. Som tar hand om ledningen med varvet kvar till mål i andra spår, 5 HG Miriam. Som fjärde just nu är 3 Briljant som galopperar. Lucka finns ner till konkurrenterna. Det hittas invändigt 7 Julius C. I andra spår 8 Gransjöns Ärla, 6 Isola avslutar fältet. Denna trio nu med varvet kvar. Fortsatt så är det ledning 4 VE Agda. Som skapar någon längd ner till sina konkurrenter, tar upp jakten. Det gör 5 HG Miriam nu som tvåa. Som tredje häst ett nonstop. Lucka skapas till 3 Briljant. Provar att ta upp jakten längst bak i fältet. Det gör 8 Gransjöns Ärla som i sin rygg har 7 Julius C, 6 Isol. Men det är 4 VE Agda. 5 HG Miriam roar där bakom. Galopperar. Galopp då för 5 HG Miriam. 4 VE Agda upp mot 500 meter. Håller ledningen för 4. Diskvalificerad nummer 5, HG Miriam, Meja Olsson. Då blev luckan stor för 4 VE Agda som kommer upp mot 500 meter på 3.02. 4 VE Agda håller ledning. Stor sådan ner till andra hästen. Ett nonstop som befinner sig som tvåa. Provar via spåren längre ner. Det gör gott gående 8 Gransjöns Ärla, dock en bra bit fram till ledaren. Följer det invändigt, det gör sedan 3 Briljant. Men det är en bra bit fram till ledaren 4 VE Agda som närmar sig slutsvängen. Luckan är stor ner till ett nonstop. 8 Gransjöns Ärla har fått upp farten, befinner sig som tredje. Längre ner i fältet 3 Briljant, 7 Julius C. Lucka i sin tur ner till 6 Isol som avslutar fältet. Men det är 4 VE Agda som nu går in i slutsvängen. Lucka fortsatt stor ner till konkurrenterna. Upp som tvåa längre ner. 8 Gransjöns Ärla. Som avancerar sin väg framåt via andra spår. Där bakom provar även ett nonstop att ta sig framåt. Befinner sig som trea. Sedan följer Lucka stor sådan till konkurrenterna. Upp som fjärde längre ner. 7 Julius C. Tar över före trea Briljant. Men ekipagen, de är vid upploppets början. 4 VE Agda med jättelucka till konkurrenterna. Provar att ta upp jakten längre bak i fältet. Gör 8 Gransjöns Ärla som befinner sig som tvåa. Skapar luckan ner till konkurrenterna. I andra spår längre ner. 7 Julius C. Dock en bra bit fram till ledaren. 4 VE Agda som nu har cirka 140 meter kvar till mål. Lite vingelrisk där framme men fortsatt 4 VE Agda som håller jätteluckan ner till 8 Gransjöns Ärla. Som fortsatt tar upp jakten. Lucka i sin tur till ett nonstop. Där bakom finns även 7 Julius C. Men det är stor lucka mellan dessa. Det är 4 VE Agda som har allt under kontroll. Även om 8 Gransjöns Ärla provat närma sig den sista biten in mot mål. Så är det 4 VE Agda med längden till godo när mållinjen ska skäras. 4 VE Agda! Diskvalificerad nummer 3 Briljant.